Starten för mitt intresse för virtuella ledningscentraler, det var att försöka ta tillvara de möjligheter som en lokalkännedom och personkännedom skapar, samtidigt att kunna sitta centralt och leda och styra med de fördelar som det är att sitta centralt. Och då var virtuell teknik en bra teknik. Mitt intresse börjar med att jag hörde att många klagade på när polisen centraliserade sin ledningsverksamhet, och det har pågått under lång tid. Och ett argument som hela tiden fördes fram var att lokal- och personkännedomen minskade. Mitt intresse var då att se om det hade någon relevans eller om det bara var förändringsmotstånd. Min specialitet när det gäller forskning är att samla in data på olika sätt egentligen. Deltagande observation och intervjuer. Och kunna dra nytta av den goda access som man har till polisorganisationen och också använda olika teorier för att applicera på den empirin. Den som kan använda sig av den här forskningen är ju för det första polisen, som var egentligen det som den här studien vände sig till. Men sen visade det sig att det var andra aktörer som har intresse av att se att man kan faktiskt använda virtuell teknik, exempelvis i samband med terrordåd och även vid större kriser. Så de förslag jag lämnar är ju mer idéer på hur man generellt sett kan leda med virtuell teknik. Min forskning har inte sällan fått ganska stor uppmärksamhet. Bland annat så har jag pekat på pinnjakt. Den forskning som handlar om virtuella ledningscentraler handlar om hur polisen kan förbättra sin förmåga att klara upp och förebygga brott med hjälp av virtuell teknik. Men där också man kommer in på andra aktörer, hur de kan använda den tekniken för att leda på ett effektivt sätt för att kunna sitta på olika platser, men att man virtuellt sitter på samma plats. Så det kan ju vara en skadeplats där man har aktörer som samverkar med sin respektive organisation, men kan också vara att man sitter helt utspritt men gör en virtuell mötesrum helt enkelt och pratar om en aktuell fråga. Nyttan med att sitta i virtuellt ledningsrum är att man har en helt annan flexibilitet. Och att man både kan ha kvar en lokal förankring samtidigt som man kan samverka centralt och sitta centralt. Och dessutom så blir man mindre sårbar för olika former av attacker, och också har man möjlighet att flytta kompetens så att man kan utnyttja expertis till en viss händelse som sitter på annan plats. Ja, den teknik som jag föreslår är ju mer ett förslag på hur man kan använda teknik snarare än att det är någon innovation, utan det handlar ju egentligen att titta, så här går faktiskt att göra, och jag tycker det är viktigt att man också vågar göra på det sättet och inte hela tiden ska skapa häftig teknik utan använder sånt som finns på ett annat sätt.